Hej och välkommen till den här filmen som handlar om alkohol och primärcancerprevention. Ungefär var sjätte svensk har ett riskfyllt bruk av alkohol. Hit räknas också de med den allra högsta konsumtionen. Forskning har visat att kunskapen om sambandet mellan alkohol och cancer är begränsad. Ett samtal kan göra skillnad. Så hur hänger alkohol och cancer ihop? Det kommer vi att titta närmare på nu. Häng med! Alkoholkonsumtion ökar risken att drabbas av ett antal cancerformer. Läpp, mun, håla, svalg, struphuvud, matstrupe, bröst, lever, tjock- och ändtarmscancer. Utöver de cancerformer som du ser på bilden finns ytterligare cancerformer som troligen eller möjligen påverkas av alkohol. De former av cancer som troligtvis har ett samband med alkohol är framförallt bukspottkörtelcancer och prostatacancer. Tittar vi på siffror för hela världen beräknas 4% av alla cancerfall orsakas av alkoholkonsumtion i form av riskbruk. Mer än 10% av alla dödsfall i bröstcancer i Sverige orsakas av alkohol. Det betyder att bröstcancer är den största alkoholorsakade cancerformen bland kvinnor i Sverige. För hela befolkningen och för män så är tjock- och ändtarmscancer den största alkoholorsakade cancerformen. Det finns ett linjärt förhållande som vi kallar dosrespons. Det innebär att ju mer alkohol du dricker, desto högre risk löper du att utveckla cancer. Det innebär också att det inte finns någon säker nivå under vilken risken för skador, inklusive cancer, är noll. Men eftersom risken ökar med ökande konsumtion är det rimligt att begränsa konsumtionen. Ju mindre, desto bättre brukar man säga. Och vill man vara helt säker på att inte få cancer på grund av alkohol gäller det att avstå helt. Riskbruk av alkohol innebär ett bruk som medför förhöjd risk för skadliga fysiska, psykiska och sociala konsekvenser utan att det föreligger ett beroende eller missbruk. Riskbruk kan vara både en genomsnittlig hög konsumtion eller att man dricker sig berusad, så kallad intensivkonsumtion, minst en gång i månaden. Riskbruket gäller dock all ökad risk för sjukdom och förtida död och nivåerna är framtagna för en befolkning. Risken för skador varierar mellan individer och beror på faktorer som ålder, situation och dryckesmönster. Generella budskap om hur mycket alkohol en individ kan dricka bör ges med försiktighet. Ju lägre alkoholkonsumtion, desto lägre risk att utveckla cancer. Kombinationen riskbruk av alkohol och rökning ökar risken för att drabbas av cancersjukdom, särskilt i luftvägar. Folkhälsomyndighetens nationella folkhälsoenkät 2021 visade att 15% av den vuxna befolkningen mellan 16 till 84 år är riskkonsumenter av alkohol. I dessa siffror ingår individer med svårt alkoholberoende 1%, måttligt beroende 4%, skadligt bruk 5% samt högkonsumtion och riskbruk 5%. 19% av Sveriges vuxna befolkning uppger idag att de inte konsumerar alkohol. Det är en ökning sedan 2004, då var motsvarande siffra 13%. Alkohol påverkar cancerrisken genom ett antal olika mekanismer. Alkohol i sig är giftigt och kan ge cell- och vävnadsskador hos levande organismer. Det är därför vi kan använda det för desinficering inom hälso- och sjukvården. Den viktigaste faktorn är att det cancerframkallande ämnet acetaldehyd bildas när alkoholen, etanolen, bryts ner i levern och magsäcken. Acetaldehyden skadar cellernas arvsmassa, vilket leder till mutationer som kan utvecklas till cancer. Alkohol främjar även bildandet av fria radikaler som kan störa kroppens försvarsmekanismer. Och det kan skada eller förändra DNA, våra arvsanlag. Alkohol kan också indirekt orsaka utveckling av cancer genom att påverka effekten av andra ämnen så att deras cancerframkallande effekt ökar. Det kan ske ute i kroppens vävnader, men framförallt genom att alkoholen försämrar leverns förmåga att ta hand om de giftiga ämnena som bildas. Allt för höga nivåer av kvinnligt och manligt könshormon, östrogener och androgener, ökar risken för cancer. Alkohol ökar nivån av östrogen, vilket är en förklaring till varför alkoholkonsumtion påverkar utveckling av bröstcancer hos kvinnor.
Kroppens immunförsvar försvagas av hög alkoholkonsumtion genom att minska antalet och effekten av så kallade T-celler som kan identifiera och döda cancerceller. När dessa immunceller minskar så ökar därför risken för cancer. Forskning har visat att medvetenheten är måttlig hos befolkningen om sambandet mellan alkoholkonsumtion och cancer. Och för vissa former som bröstcancer, som är den vanligaste formen för kvinnor, är medvetenheten låg. Därför är det angeläget att informera om kopplingen till specifika cancerformer, inte bara att alkoholkonsumtion kan leda till cancersjukdom. Det är också viktigt att tänka på att det finns en fördröjning på snitt 10 år mellan konsumtion av alkohol till dess att cancer utvecklas. Därför måste vi börja vårt preventiva arbete idag, eller kanske helst igår.